Ja, nu är ni klara. Om du kort sammanfattar hur det har gått i en ganska lång inspelning i och för sig. Nej, men jag tycker att den här inspelningen har gått jävligt bra. Alltså, det har varit lite komplicerat med de här tre olika karaktärerna som Robert spelade. Men han har så jävla järnkoll själv. Alltså, att det underlättar för mig som regissör att jag får liksom organisera kamera och inställningar och sådana saker, hur scenerna ska tas. Men han har ju sån koll själv på skådespeleriet, så det gör ju mitt jobb mycket lättare med det. Barnen vill ha tårta! Barnen vill ha tårta! Ja, bara en liten bit. Ja, men det var ju jävligt kul, jättekul inspelning, fast hårt ibland, men så är det. Berätta lite mer om det här med att ha en skådespelare som gör tre karaktärer. Ja, det är ju komplicerat med att man får göra en scen, eller man kan göra, alltså vissa dagar så är det fyra scener man gör, så får man börja med honom som den äldre då till exempel, så fyra scener, så får man sminka om och så gå tillbaka och i de scenerna, fyra scener bakåt, så komma ihåg vad man har gjort och vilken speltemperatur det har varit och vilka storlek på bilderna och scenerier och blickriktningar och allt. Så det är lite komplicerat, men jag har lite vana av det där sen jag gjorde Bröderna Karlsson för ett par år sedan, som var en tvillingfilm. Och efter den då sa jag aldrig mer en jävla tvillingfilm, men nu blir det nästan en trillingfilm. Så att, ja, men det går bra. Det blir lite magiskt också just när man spelar mot varandra. Film är ju magic, så att jag tycker det är kul. Det blir fantasy, det blir magic. Hur känner du inför det med att ha klarat av 10 episoder på lika kort tid eller kortare tid om man normalt sett gör en långfilm? Ja, det är hårt, men det ställs inte samma krav på en tv-bild som på en långfilmsbild. Ska du upp på Rigoletto 1, då blir bildarbetet så detaljrikt och ljussättningar. Alltså det är mycket större krav på de ljussättningarna. Här i tv är det mycket mindre bilder och det är andra sorts scenerilösningar. Så man jobbar mycket snabbare och på ett annat sätt. Så här går det inte att göra långfilm, eller vissa gör ju det, men jag tycker inte gör det. När man gör den här typen av komedi, känner du att du får något artistiskt utlopp, eller är du mer som jag tänker som i rollen som regissör? Jag tycker det är skitkul att göra komedi om det är bra manus och funkar bra. Och jag har ju gjort allt ifrån Lorry till Grabben i Gambeveda. Liksom, vi hade i alla fall tur med vädret den första och så vidare. Så att jag gillar komedi. Och det är så, komedi är nog nästan det svåraste, en thriller att skrämma, alltså en polisfilm och smyga med vapen och så här ljudeffekter. Och det är ganska lätt att skrämmas, men det är rätt svårt att få folk att skratta. Va? Och gör man en komedi så, där man sitter i biografsalongen eller vid tvn och man inte skrattar, då är det jävligt jobbigt. Alltså, så att det är väldigt utslagsgivande direkt. Så komedi är svårt, men det är roligt. Ginnäs ger en Gustafsson tre trappor. Nu personligen, vilken är din favoritkaraktär? Ja, jag tror att det är nog Herman, den här vaktmästaren på gården, som är den här Hitler Light-figuren nästan, så, som är jävligt vresig och jävligt gammeldags och principfast och så. Men han har ett hjärta, och Robert, han försvarar de här karaktärerna väldigt mycket när han spelar dem och gör så att man är jävligt vresig och vrång, så älskar man honom och förstår honom i alla fall. Så att Herman är nog min favorit. Vilken har varit den svåraste scenen att spela? Det var jävligt jobbigt när han fastnade i hissen en dag och alla tre karaktärerna var med och utanför och innanför en hiss. Och man skulle in med kameran och starta hissen och stanna hissen. Och det var oerhört mycket sidor. Va? Så att det var en jävligt komplicerad och jobbig dag. Men jag tror att också den sekvensen blev roligt. Jag har ingenting emot att jobba hårt. Bara man liksom når fram, att när man kommer på kvällen och tänker igenom att det blev ju jävligt bra det man gjorde idag. Att man jobbar så här hårt och man inte når fram, man hinner inte de bilder man ska, man hinner inte göra omtagna, det blir inte bra, då är det fruktansvärt jobbigt. Men jag känner att vi har hunnit fram, vi har nått det vi ville varje dag. Och i sin helhet, har du fått det du har velat nu? Ja, jag tycker det. Jag tycker nästan serien har blivit roligare än vad jag trodde den skulle bli när jag läste manus. Jag tyckte det var bra och roliga manus, men jag måste säga att Robert lyfte ju det genom sin mimik och sitt skådespeleri, så blir det ännu roligare. Va? Det, hans grimaser och hans ansiktsspel eller hela hans plastik är ju fantastiskt. Så att Robert har gjort det roligare än vad jag trodde att det skulle bli. Jag menar, inne på Robert, hur är Robert som person att jobba med? Korrekt, bra yrkesman. Man behöver inte kleta ihop sig med en massa personliga kladd, utan man jobbar. Jag tror han uppfattar mig som en yrkesman också. Det är första gången vi jobbar ihop och jag tycker det var jättekul och jättebra. Man är fokuserad på att jobba och göra sitt jobb och inte hålla på att larva sig.